Amen. Underbart. Fantastiskt. Man kan inte tröttna på att höra undervisning om den heliga ande. Vad skulle vi göra utan honom? Ja, det skulle inte gå helt enkelt. Det skulle vara ett kämpande och en kamp hela tiden. Men vi har en helig ande, vår hjälpare, som Markus inledde med att vi sa min hjälpare. Det var ljuvligt att bara få säga det. Amen. Vi kör ju på direkt här nu då, i och med att det bara, vi är bara några stycken här. Så jag hoppas att du har blivit välsignad av den här undervisningen. Och även imorgon så kommer ju Markus att mejla ut den också, så att du har den. Du kanske vill lyssna igen, och så kommer det också ihop med våra anteckningar. Innan jag går in i min undervisning för den här kvällen, så vill jag bara säga att jag har glädjen att hålla min fjärde bok i min hand nu, som kom precis dagen innan vi åkte iväg till Bangladesh. Den heter Utvald just för en tid som denna, och är en andagsbok specifikt för kvinnor. Men jag skulle säga att nästan allt passar. Det kanske är något kapitel som inte passar männen. Men jag har skrivit den som kvinna till kvinnor. Och den bygger på 52 kapitel. Så man läser ett kapitel då i veckan förslagsvis. Så måste man ju inte göra, men förslagsvis. Och efter varje undervisning så finns det tre ben. Det är en bön som du kan tala ut profetiskt över dig. Det är två bibelversar utifrån undervisningen som jag har gjort personliga då. Och sen så är det också bearbetning, där det är lite reflektionsfrågor. Det handlar inte om att ha rätta svar, men det handlar om att det som vi har hört även nu till exempel, att man reflekterar, att man tar det till sig, att det får bli ett kött med oss. Och så finns det lite rader om man väljer att svara på frågorna. Så vill du beställa den här boken, så kan du mejla mig, hanna@gntap.org. Och mejlar du Markus så skickar han det vidare till mig. Det är ju samma mejl som går ut till det, från den mejladressen. Jag har valt att liksom inte sälja boken, men just den här är lite mer gedigen bok. Det är den tjockaste boken, som är på drygt 220 sidor. Swishar man en gåva på 150 kronor så får man en bok. Vill man ha den hemskickad så blir det också lite porto. Men mejla mig om du är intresserad att få boken, så kan vi höras hur många du skulle vilja ha. Då är det ju så här att alla de här fyra lektionerna idag, och även de två som är i december innan jul, alla de här fyra handlar på ett eller annat sätt om den heliga ande. Markus och jag bad ju fram de här olika ämnena som vi ville ha, eller som Gud ville att vi skulle ha, beröra över de här 22 lektionerna. Och då har också, då vill vi också, det är med mening att vi har velat ha flera lektioner från olika vinklar, kan man säga, om den heliga ande. Och Markus har berört en del av det också som jag kommer ta upp, men jag kallar min lektion specifikt Hör vad anden säger. Och kanske mer än någonsin så lever vi i en tid då det är viktigare än någonsin tidigare att kunna känna igen Guds röst, att kunna höra vad är det anden säger. Det är så många olika vindar som blåser i vårt land idag, politiskt, kulturellt, via media, ekonomiskt. Det finns otroligt mycket villoläror, kompromiss, liberalteologi som har smygit sig in innanför kyrkans väggar, in i våra församlingar, in i våra bönegrupper. Och det finns mer än någonsin, fler än någonsin, röster, intryck, informationsflöde. Allt det är större än någonsin tidigare i vårt land idag. Mycket kanske tack vare då, eller på grund av alla sociala medier också. Och då är det så viktigt att du och jag som Guds döttrar och Guds söner, Guds folk, att vi känner igen Guds röst, att vi hör vad anden säger.
Och som du förmodligen vet så skriver ju, eller det är ju 7 brev som går ut till 7 olika församlingar i Uppenbarelseboken. Och det är ju Jesus som skriver de här breven, även om det är Johannes som skriver ner det. Och alla de här breven avslutas med där Jesus då säger, den som har öron må höra vad anden säger till församlingarna. Alltså det är till dig och mig, till församlingen, till Guds folk, till oss som är troende. Som Gud säger de här, eller Jesus säger de här orden. Den som har öron må höra vad anden säger. Det innebär att det är också på dig och mig, det är ett privilegium. Men det är också ett ansvar. För det är upp till dig och mig att höra, att lyssna, att lära oss känna igen andens röst, andens vägledning i allt. Och just så här att höra vad anden säger, det är viktigt för både dig och mig som individer. Jag kommer beröra lite olika här. För våra familjer. Vi behöver höra för våra familjers skull. Dels om vi har barn, att vi kan vägleda våra barn. Men också för våra familjer överhuvudtaget. För våra församlingar. Vad säger anden till din församling? Inte bara församlingen i sig, liksom Kristi kropp, utan din lokala församling. Och vad säger anden till vårat land idag? Och jag har funderat mycket på detta. Vad skulle Jesus skriva om han skrev ett brev till församlingen? Dels där du bor, eller min församling, men också till församlingen i Sverige. Vad skulle stå där? Vad är det anden vill säga? Varna. Och som, om du har läst de här breven, vilket du förmodligen har, så är det ju både uppmuntran men också förmaning till allihopa. Och det är viktigt att vi tar till oss både och. Att höra vad anden säger skulle jag säga är lite mer än att bara höra Guds röst och tilltal för dig personligen. När Gud kanske talar till mig att han, jag vill att du gör så här, eller när han leder mig liksom personligen. Att höra vad anden säger är lite mer än så. Det handlar om att mitt ibland alla de här vindarna som blåser, så att kunna känna igen och ledas av andens vind. Det handlar om att mitt bland alla villoläror, att du och jag är grundade i sanningen med stort S och bestämd form. För den helige ande är sanningens ande. Och den helige ande kommer aldrig tala någonting som är emot sanningen, alltså Guds ord. Det handlar också om att kunna urskilja mitt ibland alla de här rösterna. Att kunna urskilja och våga lita på anden på insidan. Även att kunna kanske då inte ta emot vissa saker som sägs. Även om de låter perfekta. Och framförandet, om jag får säga så, är perfekt. Det är professionellt. Men ändå inte bara rakt av köpa allting. Utan du och jag har ett ansvar att pröva. Att inte bara köpa allting. Och att då urskilja vad är det anden säger. Då att kunna ta guldet från det som sägs. Men också att kunna lämna resten. Om det är saker som nämns, om det så är på Champion Bibelskola. Eller från predikstolen på något sätt. Eller någon annan ledare. En kristen ledare, en kristen profil i vårt land. Ändå så kanske vi inte bara kan köpa allting. Vad en ledaren heter. Vad en den kristna profilen heter. Utan att vi har en urskiljning. Att vi känner igen andens röst. Att vi kan ta det som är ifrån Gud. Lämna resten. Ta guldet, lämna resten. Och jag tror att dels det här då att inte vi bara köper allting. Liksom. Vi bara sväljer allting. Vi bara liksom tar en klunk och sväljer allting. Men inte heller att vi förkastar allting. Om någon ledare eller någonting vi hör inte är ifrån Gud. Vi behöver inte förkasta hela den kristna predikanten eller ledaren eller sammanhanget. Utan att vi också är mogna nog att kunna urskilja att ta det som är från Gud. Vi lämnar resten, men vi behöver inte kritisera, utan vi liksom är mogna nog att kunna ta det.
Det handlar också om att då mitt bland alla de här rösterna känna igen den här som ofta, hur anden talar, den stilla viskningen. Den stilla viskningen, den stilla rösten på insidan som kan vara vägledning. Och det kan vara på olika sätt den helige ande talar på vår insida. Och våga gå på det oavsett vad alla andra gör. Tänk vad viktigt att vi vågar följa andens ledning. Om så ingen annan gör det så vågar du och jag följa andens ledning. Jag har skrivit upp här som jag vill nämna innan jag går in på lite hur vi kan lära känna då Guds röst. Eller hur vi kan lära känna så vi hör vad anden säger. När jag var ute på en promenad, det var för ett par år sedan. När jag var ute på en promenad mitt i sommaren och där i skogen i Sösjö där vi bor. Så bara precis innan jag kom runt kröken liksom, och skulle komma hem. Liksom, jag såg våra tak och vårt hus. Så plötsligt så bara kommer ett starkt tilltal till mig. Och det Gud säger, det jag skulle säga att det är ordagrant. Jag fick liksom småjogga hem och verkligen ta och skriva ner det direkt. För jag kände att det här är någonting som jag bara måste fortsätta att förmedla vidare. Och då kom det här tilltalet till mig. Det kommer komma en ny våg av det profetiska. Så många kommer att profetera till höger och till vänster. Och människor kommer att älska att få och söka efter profetiska ord och manifestationer. Men, och så pausar Gud där. För det var som att verkligen få min uppmärksamhet. Många av dessa profetior kommer att vara falska. Och inte i enlighet med mitt ord eller min vilja. Och sen så kommer en uppmaning då från Guds ande till mig där personligen. Lär mitt folk att känna igen min röst. Och i det här sammanhanget, det kommer finnas, och redan nu tycker jag ser, det är så många som är så desperata efter ett profetiskt tilltal eller då att få en upplevelse. Och den helige ande vill ge profetiska tilltal och den helige ande ger sina manifestationer. Men om man är så desperat att man bara söker efter, man springer efter de här profetiska människorna. Man vill ha ett tilltal, man vill ha liksom en upplevelse, man vill ha de här manifestationerna. Då söker man det mer än vad man söker Herren. Och då kan det leda till att man tankar ner från felaktiga håll. Alltså att man söker också tilltal och manifestationer som inte är av den helige ande. Utan det är då andra andar, onda andar. Och jag tror att vi behöver vara så försiktiga här att vi återigen inte bara springer efter det, men inte heller bara köper allting. Alla manifestationer som vi ser är inte av den helige ande. Och där behöver vi ha urskiljning återigen. Det är också ett sätt att höra. Det är inte bara liksom att höra utan att höra vad anden säger. Det är också att kunna urskilja, att se, att liksom känna igen, att veta på sin insida. Och vi behöver också förstå att Gud vill inte först och främst tala genom en annan människa till dig. Det finns någonting som Markus redan har berört som är så mycket bättre. På grund av det Jesus gjorde så behöver inte vi springa efter profeter för att höra Guds röst. I gamla testamentet var det så. Men nu kan du och jag gå direkt till källan. Och precis som Markus sa, vi kan till och med bli uppfyllda av den helige ande. Så vi får källan till Guds röst på våran insida. I Johannes 10:4. Hela Johannes 10 är ju så fantastiskt. Det handlar om den gode herden och det är Jesus. Johannes 10:4 så står det så här. När han har fört ut alla sina får så går han före dem. Bara det är ju en tröst. Vi är inte bara ensamma utan Jesus leder oss. Han går före. Och fåren följer honom därför att de känner igen hans röst. Och ibland vill jag utmana och säga så här. Och jag har sagt det många gånger, jag säger det här ikväll igen. Om vi inte känner igen hans röst, hur vet vi då att det är Jesus vi följer?
Om vi inte hör hans röst. Det handlar inte om att han talar till dig hela tiden. Nya saker. Men om inte vi känner igen hans röst. Den gode herdens röst. Då kommer fienden att använda detta. Och försöka locka dig. Kanske med profetiska tilltal. Falska profetiska tilltal. Och manifestationer. Och så börjar du helt enkelt att följa honom. Eller du börjar följa bara människor. Människor som inte följer den helige ande. Följer den gode herden. Hur kan vi följa Jesus, den gode herden, genom att känna igen hans röst? Genom att vara ledda, att vandra i anden, vara ledda av anden. Och jag vågar inte ens tänka på vad jag skulle ha varit om jag inte hade lärt känna herdens röst. Om jag inte hört honom kalla på mig den där 4 oktober i mitt studentrum i Kalmar 2001. Där hela mitt liv fick ta 180 graders vändning. Då hade jag inte stått här idag och jag hade inte haft 20 års av liksom att bara få följa honom och tjäna honom. 18 år tillsammans med Markus. Och jag tänker också alla hundratals gånger sedan dess där han har talat till Markus och mig, väglett oss, talat nya ting, uppmuntrat oss, korrigerat oss, varnat oss. Många gånger har varningar skett, inte bara genom att Gud har talat, utan man har känt den helige ande. Man har bara upplevt det inre vittnesbördet på insidan. Ett obehag, en röd lampa. Kanske har det varit vid en viss förkunnelse. Kanske har det varit visst ett sammanhang som vi har tänkt att koppla samman med. Eller någon människa vi har kopplat samman med. Och så har vi bara känt det här inre vittnesbördet av den helige ande. Känt igen vad han har sagt genom sin varning på insidan. Kanske inte i ord, men bara den här. Man bara vetat att man har vetat i sin ande. Den här personen ska inte vi jobba med. Hit ska inte vi åka. Den här förkunnelsen är inte ren. Det är någonting bakom här som inte riktigt är rätt. Och vi har kanske inte haft någon ren konkret fakta, eller vad man får kalla det då, huvudkunskap på att det har varit så. Ibland har jag kommit till sammanhang och jag kan bara känna direkt att här är någonting som inte står rätt till. Kanske inte har liksom fakta på det. Men att ha tackat Gud åtskilliga gånger efteråt, att den helige ande har varnat oss att inte gå in i det här sammanhanget, koppla med den här människan eller ta in den här då nya förkunnelsen som kanske vinden som har blåst in över vårt land. För då har man fått bevis på att det inte var ifrån Gud. Det är så viktigt att du och jag lär oss att höra vad anden säger. Och återigen vill jag säga personligen. För din familj, för församlingen, men också för vårat land. Hur kan vi då lära oss att känna igen Guds röst? Att liksom höra vad anden säger? Och det första som jag vill säga det är, lär känna Herren. Det är nyckeln till allting. Att lära känna Herren. När man känner någon väl, då kan man också kommunicera väl. Det är ofta där det kan bli missförstånd i kommunikationen om man inte känner personen. Men när man känner någon väl, då kan man också kommunicera enkelt och väl och man förstår vad den andra vill säga. Markus och jag, vi har varit gifta i 18 år. Många av er har säkert varit gifta bra mycket längre. Men jag och Markus kan kommunicera på så många olika sätt. Utan att ens använda våra ord. Vi har till och med utan att avslöja för mycket utvecklat ett eget kärleksspråk där olika saker betyder olika saker. Det kan man göra med någon som man är nära, som man känner, som man är intim och nära med. Vi kan kommunicera med en blick. Markus kan sitta på andra sidan rummet och med en blick så kan jag förstå vad han vill säga eller tvärtom. Vi kan använda tecken, teckenspråk, kroppsspråk. Du förstår vad jag vill komma.
Och också eftersom jag känner Markus så väl, så skulle någon av er komma och säga vissa saker, att sån är Markus, eller han gjorde detta, eller han sa så, så skulle jag direkt kunna säga nej, det har han inte sagt, för jag känner honom. Eller ja, det är min Markus. Precis på samma sätt är det med Gud. Att när vi känner honom så kan han kommunicera med oss. Då kan vi höra, känna igen vad anden vill säga. För vi känner honom. Och då känner vi också vad han vill leda, vad han vill varna. Och så vidare. Och att lära känna Herren är verkligen nyckeln till att känna igen hans röst. Och jag har tagit med mitt första bibelord här, är från första Samuels bok, kapitel 3 och vers 1-10. Jag läser alla verserna. Och du känner det till, profeten Samuel. Hanna kunde inte få barn, hon ropade till Gud och Gud hjälpte dem och de fick Samuel. Hon lovade ju att ger du mig en son så ska jag ge en tillbaka till dig. Så väldigt tidigt så lämnade Hanna då Samuel till templet, till Eli i templet. Och han fick växa upp i templet. Och han var en liten pojke här när vi läser i första Samuels bok 3:1-10. Då står det så här: pojken Samuel gjorde tjänst inför Herren hos Eli. Herrens ord var sällsynt på den tiden och profetsyner var inte vanliga. Då hände en gång detta medan Eli låg på sin plats. Hans ögon hade börjat bli skumma så att han inte kunde se. Guds lampa hade ännu inte slocknat och Samuel låg i Herrens tempel där Guds ark stod. Då kallade Herren på Samuel. Här är jag, svarade Samuel. Därefter skyndade han sig till Eli och sa: här är jag, du ropade på mig. Men han svarade: jag har inte ropat. Gå tillbaka och lägg dig. Och han gick och lade sig. Herren kallade ännu en gång på Samuel. Och Samuel steg upp och gick till Eli och sa: här är jag, du ropade på mig. Men han svarade: jag har inte ropat, min son. Gå tillbaka och lägg dig. Och i vers 7 så står det så här: Samuel kände ännu inte Herren. Och Herrens ord hade ännu inte blivit uppenbarat för honom. Och det hänger ihop här. Sen när vi läser vidare, vi läser vers 8-10 med. Herren kallade på Samuel för tredje gången. Och han steg upp och gick till Eli och sade: här är jag, du ropade på mig. Då förstod Eli att det var Herren som kallade på den unge pojken. Därför sa han till Samuel: gå och lägg dig. Och om man ropar på dig så säg: tala Herre, din tjänare hör. Och Samuel gick och lade sig på sin plats. Då kom Herren och ställde sig där, härligt, och ropade som förut: Samuel, Samuel. Och Samuel svarade: tala, din tjänare hör. Och det är just där återigen, vers 7. Samuel kände ännu inte Herren. Han var ju bara en liten pojk. Men också, precis som när vi får växa till liksom i Gud och växa upp, så vill Herren att vi ska få lära känna honom. Och då kommer vi också att känna igen hans röst. Som det står, Herrens ord hade ännu inte blivit uppenbarat för honom. Men när vi lär känna Herren, då kommer det ihop med att också Herrens ord, Herrens tilltal, Herrens röst får bli uppenbarat för dig och mig. Och när vi verkligen lär känna Herren, då blir också vårat gensvar på samma sätt som Samuel. Det är nästan som att man vill ställa sig i givakt för en helig Gud, där man säger: tala, din tjänare hör. Och jag tror att bara den inställningen och det svaret, nu menar ju inte jag ordagrant, men innebörden och inställningen, det i sig gör att våra öron öppnas upp ännu mer när vi har en respekt för en helig Gud. Vi vill höra vad Gud vill säga är viktigt för oss. Men hela nyckeln är att verkligen lära känna Herren. Hur lär vi känna Herren? Hur lär man känna vem som helst? Man spenderar tid med personen. Och på samma sätt så lär vi känna Herren. Vi avskiljer tid med honom. Och det är ensam tid, egen tid med Herren. Jag vet inte vad du säger, men jag skulle säga, det är inte så lätt att lära känna någon i grupp. Man kan ha träffat någon kanske i församlingen där man är en grupp och man känner dem inte. Man kan vara en mindre grupp på 10 personer, men det kanske är vissa personer man känner dem inte. För det är inte lätt att lära känna någon i grupp.
Du kan inte lära känna Herren endast genom att gå till församlingen. Utan du behöver umgås intimt och ensam spendera tid tillsammans med Herren. Det är hela nyckeln till att också lära känna hans röst. Du kan spendera tid med honom i bön. Genom att vara i ordet, att lovprisa honom, att ha gemenskap. Dels också med andra troende, men också verkligen dela gemenskap med honom. Så låt oss verkligen vara ett folk, vara män och kvinnor som känner sin Gud. Det är det första som jag vill dela den här kvällen. Det andra för att höra vad anden säger, det är att fylla dig med Guds ord. Och Markus har redan sagt det, anden och ordet arbetar alltid tillsammans. Och det går inte att lära känna Gud utan att också läsa Guds ord. För där lär vi känna honom. Vem han är, hur han fungerar, vad är hans karaktärsdrag, vad han talat för. Och det kommer också att göra när vi lär känna honom genom ordet. Så kommer vi också att förstå när han talar till oss. För det är samma Gud i det skrivna ordet som när han talar till oss. Ju mer av ordet i oss, desto lättare är det att förstå Guds grundläggande vilja. Även om han kan tala specifika detaljer till dig som inte du kanske hittar en bibelvers konkret på, så lär vi ändå känna vem Gud är, hur han arbetar, hur han talar och också vad hans generella liksom och grundläggande vilja är. Och jag måste säga att de allra första och många av de första gångerna som Gud talade till mig, så var det genom bibelord. Det var genom att jag hade läst Bibeln kanske samma dag. Senare på dagen så kom ett bibelord tillbaka i mitt hjärta. Och antingen talade han till mig eller så talade han genom mig till någon annan. Med just samma bibelord som jag hade läst kanske samma dag eller liksom några dagar tidigare. Och motsatsen då att fylla sig med Guds ord är att fylla sig med allt möjligt skräp. Och jag har till och med skrivit upp vad Markus, vad han sa. Jag visste inte att han skulle nämna det. Men jag har skrivit att fyller vi oss bara med massa skräp och inte Guds ord, så blir det som en vaxpropp. En andlig vaxpropp. Och ibland så behöver vi riktigt skölja bort den för att kunna höra Guds röst. Hur sköljer vi bort det? Rensa bort allt det där andra skräpet. Jag säger inte att du inte kan lyssna och titta på någonting annat. Men om det är bara det vi fyller oss med, då kommer det också vara svårt att kunna urskilja vad är andens röst i detta. Och ordet förnya vårt sinne. I Romarbrevet 12:2, jag tror att jag nästan har med den i varenda pass. För det är så nyttigt. I nyckelvers, liksom nyckel i så många olika områden i vårt kristna liv. Och Romarbrevet 12:2 säger så här: och anpassa er inte efter den här världen, utan låt er förvandlas genom sinnets förnyelse. Och det sker genom Guds ord, endast Guds ord, så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och som behagar honom. Alltså ett förnyat sinne, hela tiden förnyat av Guds ord, uppfyllt av Guds ord. Det är då vi kan pröva vad som är Guds vilja, både för oss, för våra sammanhang, församlingar och för vårt land. Och det är verkligen så att när vi förnyar sinnena genom Guds ord, så ställer vi in hörseln för att kunna höra och lyssna på lärjungasätt. Som en gammal radio liksom, som skorrade när man kom lite fel liksom på fel radiokanal. Så fick man skruva lite på den här ratten och skorrandet fick sluta så man kom till rätt frekvens. På samma sätt sker när vi fyller våra sinnen och förnyar våra sinnen med Guds ord. Då är det som att vi ställer in liksom våra andliga öron på rätt frekvens. Så vi kan ta emot signalen. Så vi kan ta emot det som Gud vill säga. Och som jag sa i början, den heliga ande är ju sanningens ande. Alltså han kommer aldrig att tala någonting som är emot det skrivna ordet. Det är ju inte säkert att du i detalj hittar
hittar allt som Gud talar till, liksom har en bibelvers på det. Men han kommer aldrig tala någonting emot sitt redan skrivna ord. Och det var inte så länge sedan faktiskt, det var en kvinna som kom fram till mig i ett sammanhang och hon liksom vinkade till sig mig och så skulle hon berätta en dröm hon hade haft från Gud. Och hon berättade den här drömmen och efter ett tag så kom hon in på saker där hon sa att Jesus sa detta och han visade mig detta. Och när hon säger det så är det saker som är rakt emot det skrivna ordet. Så jag bara visste ju direkt att den här drömmen var inte ifrån Gud. Och det är så viktigt där att när vi hör någonting, både förkunnat eller när Gud talar till oss eller vi ser saker, det som är mot Guds skrivna ord, då är det inte Guds röst. Då är det inte anden som säger det till dig. Därför är det så viktigt då att man lär känna Gud, men också att vi fyller oss med ordet, ständigt ordet, så att vi har frekvensen rätt inställd. Det tredje som jag vill säga, det här är ju inte helt uttömmande förstås, men jag har valt att ta upp fem olika saker den här kvällen. Men det tredje jag vill säga är att inte bedröva Guds helige ande. Och i Efesebrevet 4:30 så står det ju just så, bedröva inte Guds helige ande. Om du vill att anden ska tala till dig, då kan vi inte bedröva honom. Och vad betyder bedröva? Det betyder såra, smärta och göra ledsen. Och jag vet inte hur det är med dig, men när någon sårar mig och gör mig ledsen, då tystnar jag. Om det är någon som inte sårar mig genom att kanske inte vara intresserad eller nonchalant, liksom, då tystnar jag. För då inser jag att den här personen är ändå inte intresserad. På samma sätt fungerar den helige ande. Om vi är nonchalanta, om vi bedrövar honom, sårar honom, då kommer hans röst att tystna. För då, han är en gentleman och vi behöver verkligen visa att vi vill höra. Att vi vill ha det här, allt det här underbara som Markus beskrev, gemenskapen och allting detta. För annars så blir han sårad och ledsen. Och vad är det då som bedrövar den helige ande? Jag skulle vilja säga generellt allt som inte behagar Gud. Vi kan inte leva i synd och räkna med att den helige ande ska tala till oss och leda oss. Vi kan inte liksom förtala den och tala illa om andra. Det som står, nu kommer inte jag ihåg om det är precis versen innan eller efter där i Efesebrevet 4:30. Då talar det just om våran mun. Och våra ord, det vi säger, kan verkligen bedröva den helige ande. Om det bara är kritik, om det bara är förtal. Vi talar illa om våra trossyskon och så vidare. Det bedrövar Guds helige ande. Jag säger inte att han slutar tala direkt. Vet du vad den helige ande först kommer göra? Mana dig, överbevisa dig i ditt hjärta eller mitt hjärta. När vi har gjort något fel, när vi har bedrövat honom, så kommer det att kännas i hela vårt inre. Men om vi då inte omvänder oss och ber honom om förlåtelse, då kommer rösten att vara tystare nästa gång och tystare nästa gång, och till slut så kommer den att tystna. Och jag ber dig och jag säger till dig, jag uppmanar dig, låt inte den här ljuvliga rösten på insidan att tystna, utan också när han förmanar oss på insidan eller överbevisar oss om någonting, var snabb med att säga förlåt helige ande, jag vill inte bedröva dig, förlåt mig mina ord, förlåt mig vad jag har släppt in, förlåt mig att jag hamnat i den här vanan, omvänd dig, kom tillbaka så att du får leva i den här gemenskapen, intimiteten med den helige ande, så att vi kan höra och känna igen hans röst. Ett kapitel som du kommer få i månadens uppgift i min bok Förvandlad för att förvandla, det är det 10:e kapitlet bland annat. Och jag har ju 5 kapitel där om att höra Guds röst som går igenom det väldigt bra, där du ska få läsa då kommande veckor här nu. Och jag kommer ihåg då när jag hade skrivit till kapitel 9, jag skrev i den här boken förra året.
Och så hade jag skrivit kapitel 10 också. Alla de här kapitlerna då handlar ju om att höra Guds röst. Och jag hade skrivit färdigt kapitel 10. Och det är lite jobb med det där skrivandet. För allt ska vara så rätt grammatiskt. Det är inte så noga när man predikar. Utan då kan man rätta till sig själv. Men i en bok så är det mycket. Och jag hade jobbat med det där 10:e kapitlet. Och kände, vad skönt. Nu är jag färdig. Nu kan jag börja med 11:an. Och så tänkte jag, jag ska ta en paus och ge mig ut på en liten löparunda. Och så gör jag det. Och så bara, det är liksom mitt sätt att slappna av i sinnet och man rensar tankarna. Och så bara hör jag Gud tala till mig. Hanna, jag vill att du stryker kapitel 10. Och jag tänkte, nej, jag har ju jobbat med det här nu, liksom. Måste jag göra det? Och så hör jag Gud säga, jag vill att du kallar det bedröva inte Guds helige ande. Och det är precis vad kapitel 10 i den boken då som du har heter. För att det var som att jag hade skrivit då de här 4 kapitlen om när talar Gud, varför talar Gud, hur talar Gud och så vidare. Och när jag kom då till kapitlet därefter så var det som att bedröva vid Guds helige ande. Då spelar det ingen roll allt det där andra, för då kommer ändå rösten att tystna. Så låt oss inte bedröva Guds heliga ande. Och någonting som också Markus redan har berört, någonting som bedrövar Guds heliga ande, det är när vi inte ger han utrymme. När vi inte ger han den frihet som han vill ha att verka både i våra liv, men jag tänker också i våra sammankomster, i våra församlingar. Är det någonting som bedrövar den helige ande? Jag tror att han många gånger sitter utanför. Du förstår min bild. Han håller inte på att åka ut och in liksom med oss troende. Men jag tror att han är bedrövad i så många sammanhang, för han är utplanerad. Han finns inte med bland punkterna. Han får inte den tiden. Han får inte den friheten som han önskar. Och jag kommer ihåg en gång när vi hade ett möte i Myanmar eller Burma. Så kanske du tänker att det hette ju det innan. Det hette ju Myanmar nu. För några år sedan så hade vi några konferenser. Hade varit i Vietnam en hel vecka och predikat. Och så åkte vi vidare till Myanmar. De ligger ju grannländer. Och just i den här tiden så hade jag stämbandsinflammation, vilket man helst inte har när man predikar mycket, för stämbanden behöver man, rösten är ett redskap. Men vi hade med oss, det var ju Markus och jag, och så hade vi med oss också en annan predikant, så det var ganska skönt. Jag hade sagt att jag predikar lite mindre den här resan, kanske att jag inte riktigt kan hålla mig utan jag får vara igång ett par gånger. Men jag är med mer och bara betjänar och hjälper till runt omkring. Och när vi är på det sista passet, på den sista dagen i Myanmar på Älvskonferensen, så predikar Markus och vi har ju predikat så mycket ihop nu, så vi har ju varit, som jag sa, vi kan ju kommunicera mer än bara med ord. Och när Markus går ner på landning där i sin förkunnelse så tittar han till på mig, och just den blicken vet jag vad den innebär. För då, den blicken betyder att har du något profetiskt så kan du komma fram nu. Och jag bara skakar på huvudet så här, liksom att nej, det har jag inte. Så Markus avslutar och så blir det lovsång. Och jag ställer mig upp där då, för att vi skulle ställa oss upp i lovsången. Och så bara hör jag en sårad, bedrövad röst på min insida som säger så här: men du har ju inte ens frågat mig. Åh, det var den helige ande. Jag hade bedrövat honom genom att inte ge han den friheten och utrymmet. Jag hade bara automatiskt tänkt att det var inget profetiskt just då som hade kommit till mig. Och på grund av min röst också så bara tänkte jag, nej, jag ska inte liksom vara i funktion nu, utan jag låter Markus ta det. Han är ju fantastiskt duktig ensam eller tillsammans med den helige ande. Men det var inte den helige andes plan. Så han säger på min insida, men du har ju inte ens frågat mig. Vad gjorde jag där? Snabbt så bara i mitt inre där sa jag, förlåt helige ande. Jag omvände mig i mitt hjärta och jag sa, förlåt mig helige ande. Att jag inte ens frågade dig, utan jag bara körde på. Och så frågade jag, helige ande, är det någonting profetiskt som du har till någon, så är jag villig att gå fram.
Och direkt så bara upplevde jag profetiska tilltal. Så jag gick fram och liksom ryckte lite Markus i armen och sa, jag har något profetiskt. Och det var flera olika tilltal som kom till mig. Bland annat ett som kom till pastorn där. Men jag kommer ju inte ihåg i detalj, det gör jag ju aldrig, för det är Guds ande som talar. Men jag fick ett tilltal om att han skulle få bygga en ny församling och liksom, en ny kyrka och liksom olika saker. Och sen när vi kom tillbaka två år senare så visade han denna byggnad då som de hade byggt, för det där tilltalet hade varit som ett, det bara skedde någonting, du vet, Guds ord är skapande, så även det profetiska ordet som hade talats ut, han sa redan när du talar ut ordet så händer det någonting, inte bara liksom i hans hjärta, utan det skedde någonting, någonting skapades, och det var det sen som de byggde på. Men jag tänker på detta, att inte bedröva Guds helige ande. Och jag vill säga så här också till dig, för ibland så får jag frågan så här. Ja, men tänk om jag har bedrövat Guds helige ande. Hur vet jag om jag har bedrövat Guds helige ande? Det kommer den helige ande att mana dig. Bara den här att man har inställningen att man inte vill bedröva Guds helige ande. Eller att man är lite rädd för att bedröva den helige ande. Bara det är en sund inställning som gör att om vi gör det, eller när vi gör det skulle jag säga, för ibland gör vi det, då är vi där och bara säger förlåt, vi omvänder oss och så liksom får vi en ny chans. Då kommer inte hans röst att tystna på insidan. Det fjärde som jag vill säga för att höra vad anden säger, det är att ta tid att lyssna. Tänk vad många gånger där vi kliver in i våra bönekammare och sen kliver vi ut en stund senare, hur lång stund nu det har gått, och vi har inte ens tagit 2 minuter, 1 minut till att lyssna. Vi ber och ber och ber, och det kan vara härliga böner och starka böner, och det kan vara tungotalsböner, men vi har inte tagit någon tid att lyssna. Och vi behöver ta tid att lyssna. Och här är mina anteckningar, och i dina anteckningar du får imorgon så står det tid med stora bokstäver. Tänk att Jesus säger så här, han säger också det vid ett flertal tillfällen i evangelierna. Den som har öron må höra vad anden säger. Är inte det ett märkligt uttalande? Den som har öron, hör inte alla som har öron? Det, vi kan ju bara gå till oss själva. Hör du allt bara för att du har öron? Nej, jag tror att vi har varit med om många gånger. Både Markus och jag kan höra varandra säga så här, att Markus kanske har sagt någonting till mig och så säger han det igen. Och så säger han, nej men det har inte du sagt till mig. Jo, det har jag sagt. Har jag öron? Fungerar de bra? Ja, det gör de. Men vi hör inte alltid, för vi lyssnar inte. Vi kanske inte har tagit tid att fokusera och lyssna. Och det är det jag tror att Jesus vill komma åt här när han säger den som har öron. Det är liksom att, hallå, lyssna på mig nu. Lyssna, ta tid. Vänd ditt öra till mig. Vänd din uppmärksamhet till mig. Jag vet ett annat tilltal som kom till mig. Då sa Gud så här att alla kan höra min röst. Ja, det vet jag ju. Frågan är, vem vill ta sig tiden att lyssna? Och jag skulle säga så här, du och jag kan höra Guds röst. Vi kan vara ledda av anden, höra vad anden säger. Men då behöver vi ta tid. Tid med stora bokstäver. Idag är tid våran dyrbaraste valuta. Många är så upptagna idag. Och man hör människor säga, ja det är mycket nu, och det är mycket nu, hur är det mycket nu? Är det fullt nu? Ja det är mycket nu. Och då är det frågan, är vi upptagna med bara bra saker eller Guds saker? För till och med de bra sakerna kan komma i vägen, för vi är så upptagna så vi har inte tid att höra vad anden säger. I en av böckerna John Bevere har skrivit så kallar han ett kapitel, tror jag till och med, eller han talar om i ett kapitel i alla fall, synd som inte är synd. Och vad är det då? Jo, det kan vara saker som är egentligen bra.
eller som inte är dåliga. Men vi är så upptagna med de här sakerna så det blir som en synd. Det blir liksom våran avgud, det blir en synd. Och vad gör det då när vi är upptagna? Då kan vi inte tanka ner vad Gud vill säga. Så låt oss rensa i våran kalender, att ta tid för att lyssna. Ibland behöver vi sålla i våran kalender. Vi behöver sålla i våra veckor för att ta verkligen tid till att lyssna. Och vi behöver också stilla ner det där bruset som ständigt låter runt omkring. Det kan vara rent av ljud, men det kan också vara alla måsten. Det kan vara allt vi är upptagna med. Det kan vara alla sociala medier. De går att stänga av för en tid. Jag lovar dig. Det kan vara andra människors röster. Vi kanske ständigt springer, precis som Marcus sa, att vi springer och får förbön. Så kanske vi hela tiden springer för att få människors råd. När det är Guds råd som vi behöver. Nu kan Gud använda människor, men återigen, varför gå via en andrahandskälla när du kan gå direkt till Herren? När vi tar tid med Gud, då kommer han att tala. Vi läser i andra Mosebok 33 och vers 9. Varje gång Mose kom in i tältet, det var ju så det fungerade då, sänkte sig molnstoden sig och blev stående vid ingången till tältet. Och Herren talade med Mose. Och vi läser andra Mosebok 33:11, några verser senare. Och Herren talade med Mose ansikte mot ansikte, som när en man talar med en annan. Det var Mose som tog initiativet. Det stod varje gång Mose kom in i tältet. Gud var där. Han väntade. Gud ville tala. Men Mose var tvungen att ta initiativet. Nu behöver inte du och jag gå till något tält för att få möta Gud. Men jag tror att ibland kan det vara bra att ha en speciell plats. En avskild plats där det inte är något brus. Där det inte är någonting annat som stör. Stäng av mobilen, stäng av allting runt omkring. Så att vi lite kan gå in i vårt tält. För att så Herren kan tala med dig och mig ansikte mot ansikte. Alltså det är så stort, vi kan träda in i det allra heligaste, du och jag. Och möta Gud ansikte mot ansikte. Och där vill han tala till oss. Jesus drog sig ofta undan för att vara med sin fader. Trots att han var uppfylld av Guds ande, han var Guds son. Så står det att han ofta drog sig undan. Det var på berget och det var på ödemarken. Och liksom han drog sig undan för att vara tillsammans med sin fader. Det står att, att han bad en hel natt. Jag tror inte att han bad. Jag tror mycket av den tiden han bad var att också lyssna. För sen så skulle han ju välja ut sina 12 lärjungar. Hur visste han vilka de var? Jag tror att han hade hört ifrån Gud. Han hade hört det från fadern. Och han säger i Johannes 5:19. Sonen kan inte göra något av sig själv. Utan endast det han ser fadern göra. Ty vad fadern gör, det gör sonen. Hur hade Jesus kunnat se vad fadern gör? Jo, i bönekammaren. Liksom när han hade sökt honom. Då hade han sett eller hört vad anden ville visa. I Lukas 10:39 så läser vi om Maria. Hon satte sig vid Herrens fötter. Vad gjorde hon där? Lyssnade till hans ord. Och det var när Jesus var själv med lärjungarna som de fick uppenbarelsen, förklaringen av alla de här liknelserna som Jesus talade till folkskaran. Då när de trängde sig närmare Jesus, lärjungarna följde honom, de ville veta. När de var ensamma med Jesus, då kom uppenbarelsen och förklaringen. Samma sak med dig och mig. Där kommer dels Gud att uppenbara sig, men han kommer uppenbara sitt ord för dig och mig. Han kommer tala, vi kan vara ledda av Gud. Och en sista sak som jag vill säga just är att avskilja tid. Ett fantastiskt sätt att avskilja tid för Gud, det är genom att be och fasta.
Det är genom att bara avskilja en dag eller några dagar i bön och fasta. För vet du vad som händer då? Du behöver ju förmodligen gå till jobbet. Så kom inte och säga att jag har sagt något annat än det. Men allting annat de här dagarna i bön och fasta tar man ju bort. Man tar bort all tid för mat. Man tar bort all tid att laga maten, diska efter maten. Man kan inte träna, man tittar inte på tv, man umgås inte med massa människor, utan när det är bön och fasta, det är verkligen avskild tid att söka Herren, att ödmjuka sig inför honom och att lyssna på honom. Och jag vet inte hur det är med dig, men för Markus och mig så är det väldigt tydligt när vi ber och fastar att vi hör ifrån Gud. Det är ju inte alltid när vi går in och i bön och fasta att Gud talar nya saker. Men det är som att många saker han har talat bara kommer till liv igen. Och vissa saker vi har funderat på, ska vi göra så här eller så här? Det blir svart eller vitt. Vi bara vet att vi vet att vi vet. Det här ska vi göra, det här ska vi inte göra. Så det, vi bara... Andens ledning blir så tydlig i bön och fasta. Det femte och sista som jag vill nämna den här kvällen, som jag tror är en nyckel till att höra vad anden säger, att höra Guds röst, det är att vara villig att gensvara. Ditt gensvar. För om Gud talar till dig och talar till dig och talar till dig och du inte gör någonting med det, då tror jag att han kommer tala nästa gång till någon annan. För att han är också beroende av ditt och mitt gensvar. Och om vi går tillbaka då till Samuel, tänk att han var bara en liten pojk. Och det första Gud talade till Samuel, det var inte direkt någon nybörjaruppgift. Hans första profetuppdrag blev ett skarpt och tillrättavisande budskap till den präst Eli då, som mer eller mindre faktiskt var som en far till honom i templet. Och jag förstår i allra högsta grad att Samuel var rädd att berätta synen för Eli. Trots det så valde han att lyda. Och i första Samuels bok 3:18 så läser vi: Samuel talade då om allt för honom och dolde ingenting. Alltså när Gud talar någonting till oss, när det handlar om ett gensvar, någonting han vill att vi ska säga eller göra, vår villighet att gensvara kommer också avgöra hur mycket och vad Gud fortsätter att tala till oss. Samuels villighet gjorde att Gud bara fortsatte att uppenbara sig. Vi läser i första Samuels bok 3:21: och Herren fortsatte att visa sig i Kilo, för Herren uppenbarade sig för Samuel i Kilo genom Herrens ord. Alltså genom att Samuel valde att gensvara att okej, Gud, nu har jag fått ett profets budskap. Nu levererar jag det till Eli även om det är tufft. På grund av hans villighet att gensvara, att vara lydig, så fortsatte Gud att tala till Samuel. Så jag vill trycka lite på det här som avslut, att vår villighet att gensvara på det Gud säger, det kommer också avgöra hur mycket som vi får vara ledda av anden och hur mycket vi kan höra Guds röst. Vi kan ju bara gå till oss själva. Om du skulle vilja ha en uppgift gjord, och vem går du till? Den som du vet kommer vara villig att gensvara, eller den som du vet inte bryr sig om det du säger? Självklart väljer vi den som du vet att vill man be om en tjänst eller någonting man ska göra, då går man till någon som man vet är tjänstvillig, som vill gensvara. Samma sak med Gud. Det är samma sak här. Om du visar ditt gensvar, din lydnad, du kanske längtar efter Gud ska tala större ting till dig. Gensvara i det lilla. För den som är lydig i det lilla sätter Gud över mer. Det är en nyckel. Och vill du höra Guds röst mer och mer i detalj, då handlar det om att ta den här tiden, men också gensvara på det Gud redan har sagt. Jag tänker på, som avslut vill jag bara berätta vittnesbördet om. När 2009 så hörde jag ju Guds tilltal till mig att börja hålla kvinnomöten. Och så några år sen, och jag började då i det lilla, liksom bara enkla wow-kvällar. Vi kallar det inte ens wow då, det kom lite senare. Men kvinnokvällar, wow-kvällar, där vi undervisade enkelt. Och liksom vi satte igång i det lilla.
Några år senare, jag vet inte exakt, kanske typ 3 år senare, spelar ingen roll. Men då sitter jag hemma framför tvn och lyssnar på en förkunnelse av en amerikansk förkunnare. Och jag bara tänker, åh, det här är så bra. De här sanningarna, jag sitter där lite i min ensamhet. Kanske var Markus på missionsfältet och jag inte var med det tillfället, jag vet inte. Men jag satt där och lyssnade och bara tänkte, åh, det här är så bra. Och de här sanningarna behövs i Sverige. Det här behövs i Sverige. Och det var till kvinnor som den här förkunnaren talade. Och jag tänkte, åh, de här sanningarna behövs i Sverige. Jag satt liksom och bad och sa amen till förkunnelsen och så vidare. Och åh, det här behöver komma ut. Och så började jag, samtidigt som jag lyssnade, började liksom en bön bildas i mitt hjärta upp till Gud. Jag sa, Gud, res upp någon som förkunnar detta till kvinnorna i vårt land. Det behövs, Gud. Och så bara är det som att jag hör Herren säga, Hanna, det ligger en mantel här. En kallelse till att beröra det här landets kvinnor, till att resa upp kvinnor i tjänst för mig. Det ligger en mantel där. Så hör jag Gud säga så här. Men det har varit så många som inte har varit villiga att plocka upp manteln. Och det bedröver mitt inre så mycket. Och så säger Gud, Hanna, du kan ta den om du vill. Alltså det var som att det var några som helt enkelt hade sagt nej till att gensvara på den här kallelsen. Och jag bara kände, jag gör det, Gud. Jag hörde Guds bedrövade hjärta också. Och jag hörde ju ropet från den här liksom, att det behövs för kvinnorna i vårt land. Så jag reser mig upp som en profetisk agerar, liksom en aktion, en action och en profets manifestation. Liksom. Jag reser mig upp och sa, Herre, jag tar den. Och så reste jag mig och liksom plockar upp någonting och så här, Herre, jag tar den. Jag tar den. Jag är villig att gensvara. Och från det tillfället så var det som att allt det här med wow och kvinnoarbetet bara liksom började stegra på grund av att det var ett himmels mandat, en mantel, ett himmels mandat som jag hade plockat upp. Och nu handlar inte detta om mig, utan det jag vill komma till är, det handlar om vår villighet att gensvara. Så låt oss vara villiga att gensvara. Både på vad anden leder, förmanar, varnar, men också det Gud talar till oss som vi ska säga eller göra. Månadens uppgift som jag har för dig är att läsa kapitel 6-10 i Förvandla för att förvandla. Det är de här 5 kapitlen om att höra Guds röst. Och du får också läsa kapitel 12 i Fullborda ditt gudgivna syfte. Det kapitlet kallar jag Vad har Gud talat till dig? Just att plocka upp de där tilltalen igen. Om de på något sätt har skjutits åt sidan eller glömts av. Och sen har jag också att reflektera lite över hur, när, på vilka sätt har Gud talat till dig? Har Gud talat någonting som du inte har lytt? Fundera över också hur du ännu mer kan stilla ner allt brus för att ännu mer kunna både höra Guds röst, vara ledd av andens röst. Jag vill bara avsluta med att be för dig att dina andliga öron, vi har ju 2 fysiska öron men vi har också 2 andliga öron, att de ska få öppnas ännu mer så att du kan höra vad anden säger både till dig, till din familj, till din församling och till vårt land. Ja, Herre, vi bara tackar dig, Herre. Vi bara prisar dig för den här kvällen som vi har fått vara tillsammans, Herre. Även om det har varit online, Herre. Herre, vi bara tackar dig, Herre, att du är så dyrbar och ljuvlig och helig ande. Du är så fantastisk. Tack att du är vår hjälpare. Helig ande, vi längtar efter en djupare och en intimare gemenskap med dig. Och vi längtar efter att höra vad du vill säga till församlingen idag, till oss personligen idag, till våra familjer idag, till våra församlingar och till vårt land, Herre.
Herre, jag bara ber nu för var och en som lyssnar att deras öron ännu mer ska vara öppna och vända till dig, till att höra din röst, Herre. Herre, jag bara tackar att du ska leda varje man, varje kvinna, varje par, Herre. Varje familj, Herre. Herre, vi bara tackar dig att du reser upp ett folk som hör vad anden säger. Som inte bara följer varje vindkast eller lära, vill och lära eller vad det än kan vara. Utan vi följer dig. Herre, vi vill följa dig som är den gode herden. Hjälp oss, lär oss att lära känna din röst så vi kan följa dig fullt ut. Så vi kan lyda dig fullt ut, Herre. Det ber vi om. Var välsigna var och en som lyssnar. I Jesu underbara namn. Amen. Amen. Gud välsigne dig. Hoppas att du har blivit välsignad av undervisningen den här kvällen. Vi ses igen så här då, både live eller om du lyssnar i efterhand. Nu ska vi se, är det den 17, så jag säger rätt? 17 december. Yes.